här händer grejer. Yes, yes. Mamma, den gamla drottningen, har dött. Målet är att vi ska klara oss fram till våran kröning om 30-någonting veckor. Samtidigt som i stort sett alla andra i spelet vill döda oss. Det viktigaste med det här spelet är det här. Vem skulle du vilja gifta dig med av alla som inte är minderåriga? Jag tycker att du förminskar det här spelet. Du får inte välja någon som är minderårig. Jag väljer att inte svara på den frågan. Alltså, jag tycker det viktigaste är att när Emil tycker att play this game, det är det bästa. Det blir inte bättre. Det är allt jag ville se. Ge mig ingen introduktion. Jag kan läsa din egen ficka. Jag har praktiskt taget gjort det här spelet. Jag har en gift på det. Hur, den bestämdheten när jag tryckte på den knappen, va? Ja, yes. Nästan kränkt över att alternativet kom upp, alltså. Lite mer cheerful. Oj, kan man inte namnge henne, frågar de? Det kan vi inte göra, hon heter Elodie, eller Elodie, eller ja, någonting. Det finns ingen voice acting, så vi får själva välja hur vi uttalar namnet. Det här som vi såg, det var då en vecka i spelet. Det där är i stort sett, that's it gameplaymässigt. Man tränar upp sina skills från den här listan. Man får bonusar och plus och minus till hur man tränar skillsen beroende på hur man mår den här veckan. Och det ser vi på de här mätarna. Och man kan även senare ha olika kläder på sig, dress up i. Är det din favorit igen? Ja, det är klast. Det finns en märklig girl outfit och vi kommer använda den for gameplay reasons. Ja. Hur många visuella novetter har du spelat? Ja. Jag fick en fråga, jag tror. Jag fick alltså frågan, hur många visual novels som jag har spelat? Svaret är... fler än vad jag vill erkänna, kan vi väl säga kort. Du vill erkänna att du har spelat? Ja. Det är inte så att jag skäms för det. Alltså, då hade vi uppenbarligen inte suttit här. Då våran mammas gamla magilärare. Vi sätter henne i fängelset. Ja. Varför är hon ett? Nej, men det är också för gameplay reasons. Man kan allting man gör, alltså det finns massa fasta event i spelet som alltid händer oavsett. De kan man klara med olika skillchecks. Det finns jättemånga andra saker som händer beroende på andra saker man gör. Vi kommer att se det. Vi ska göra så här. Varför ser hon så konstigt ut när hon är yielding? Ja, jag vet inte. Är det Moe? Ja, det är Moe. Det är Moe's fuck. Det här är då anledningen till att man satte henne i fängelset. Nu kommer en orm. Och har man då inte satt henne i fängelset, då blir den här eventen annorlunda. Nu löser vi det själva. Och det är bra. Det här vet jag för att jag har spelat det förut. Uppenbarligen. Plus angry, det är också väldigt viktigt. Man vill typ balansera de här skillsen för att man får plus och minus om. Har man jättelångt upp på en skill så kommer det vara ett helvete att få tillbaka den ner på neutralt sen. Vilket kommer fucka upp allting. Nu kan vi gå ner och släppa ut den i fängelset. Och sitta i 3 veckor. Man kan även taunta den där och då kommer de mörda oss. Jag tror det är nog ett av de tidigaste slutet man kan få. I vecka 3 där man blir mördad av henne. Är det en speedrun? Det här är en speedrun. Inte tool assisted. Det finns ett tool här i alla fall. Ring brännakuten.
prata med henne. Det här kommer bli vår magilärare. Magin är en av de viktigare statsen i hela spelet. Man måste inte använda den, men spelet blir lite lättare om man gör det. Fråga, om man vill börja köra Donavos, vad ska man börja med? Jag vill höra Emils åsikt i det här. Okej, läs en bok. Ja, läs en bok. Få alternativ i barnvänliga, Amin, alltså det är ingenting för dig. Nu har jag låst upp en outfit, den ska jag ta på mig omgående, för det är, man får plus i stats av den. Ja. Vad smidigt. Undvek skit. Läs Narcissus. Vad är det? Narcissus kan du läsa. Vad handlar det om? Det handlar om att dö. Nice, det gillar jag. Nu fick vi ett halsband här av någon hertig någonstans. No. Du får inte vara magiska kristall. Man har för sig ett as. Jo, där. Man väljer att så här avrätta honom. Nej, han är väl... vi är inte drottningen, så vi har väl ingen makt på så sätt. Men gör det när man blir drottning? Det tar i slut när du blir drottning, men förmodligen kan du göra det. Jag tror det finns slut där du kan döda din pappa eller typ få honom lönnmörda, tror jag, något sånt här. Jag är inte helt säkert på om man får det slutet, men jag vet att det... Får en fin outfit. Man får alltså plus i alla Royal Demeanor skills. Man låser upp, man får 25 i alla tre under skills till en kategori. Då får man låsa upp outfiten för den och den ger bonusar för den. Det är viktigt. Men du låser upp alla outfit? Nej, det går inte att göra. På en playthrough. Ja. Videoföre, exakt. Hur mycket näsblod har du puttat på skull? Jag är immun mot sånt. De är inte mutually exclusive, så att säga. Jag klarar att vinna jag verkligen behöver... Ah, Moe är... att jag inte sa det. Men det är inte all sundare. Mina bisittare. Och inte all Moe är sundare. Men är det inte typ att ditt paraply byggt för att söta papper? Det är typ arg. Jo, eller typ arg böcker för när de är up and cold. Ja, det är som en Katy Perry. Ja, det är klart. Nu går vi och bara takar oss förbi vakterna och tar en ställen då, fast vi inte fick den. Är Annika i Pippi Långström? Heter hon så? Annika? Annika, ja. Ja, är hon sönder? Hon är fan sönder. Men vad är... Vad är han? Är han bara Yandere? Han är ju faktiskt. Han kanske är Yamato Nadeshiko. Ni ser att jag valde rätt att sitta här alltså. Men Pippi Långström är bara såhär en friendly friend. Ja, men hon är en så här, vad fan heter hon? Ginky-type. Ja, Här är då någon som han vill då köpa en bygga en tryckpress. Har man satt upp trade så kan man då låta dem göra det för lite pengar. Det är jättebra till det. Nu har jag inte gjort det, så nu fattar vi ingenting av det. Så då bara, nej. Vi får inte ens välja. Och då är det bara, nej, fuck you. Varför kan man inte bara gå företagsekonomi 101? Man kan gå företagsekonomi i stort sett. Det finns en trade skill, men den är inte så användbar i övrigt, så att det är typ inte värt att... Är det samma sak som... Ja, det är exakt samma sak. Har du en outfit? Nu ska vi bli magiker. What? Nu kan vi börja träna magi. Det ska vi inte göra än. Vi ska göra så här först. Emil Sailor Moon eller Madoka? Madoka. Nej, men fuck me. Nej. Nej. Madoka. We're not doing this. Nanoha.
Det här då är ytterligare en av de här som man kan dejta i spelet. Det är nog det första att man kan dejta i spelet som har dykt upp on screen faktiskt. Varför kan man inte dejta tjejer för? Det kan man. Ja. Fan, nice. Vi kommer då inte att göra den här playthroughen, tror jag inte. Wow. Det är lite annat. Vem är din waifu? Min waifu är Yui Hirasawa. Alltså jag är bara sekundärskammen liksom, bara var nära när du sa så. Vad är Yui duktig på? Berätta vad Yui gör. Hon spelar gitarr. Hon har absolut gehör. Berätta mer. Jag utvecklar detta. Är det hennes magical skill? Det är ingen magical skill. Perfekt gehör. Det är en thing man kan ha. Vem är hon? Hon är gitarrspelare i Hokage Tea Time i K-On. Ja. Är det din favorit anime? Ja. Är din anime? Det är både och. Var inte du en Toho waifu? Jo. Kan jag tänkte att, liksom att vi behöver inte gå igenom alla med wifi, så mycket tid har vi inte faktiskt på den här streamen. Men vad wifi sa du och låter mer du kan reklama av? Det är henne man kan dejta sen, som har för mig faktiskt. Nu så är hon lite on trial här, för hon har invaderat ett av närliggande rikena typ bara utan vårat godkännande. Så vi ska straffa henne lite här, så vi ska faktiskt gifta bort henne med annan. Det är därför vi inte kan dejta henne i den här playthroughen. Har du alltså bort henne? Ja, annars kommer man få ett krig här senare. Det är typ enda utvägen. Krig, eller så blir hon inte lönnmördad av hennes bror sen. Ja, honom. Alla uppskattar mina att den är det bäst. Snurrar av sig själv. Henrik skriver, ångrar inte en sekund att jag ställde väckarklocka för att inte missa detta. Tack Henrik. Nu ska vi byta outfit faktiskt. Idress. Ångrar Henrik. Framförallt är det mina lissor att jag borde ångra. Men... jag ångrar mina lissor nu. Om Lotta tittar. Jag... Lotta är min mamma. Hon är ett helga. Är din mamma om att du har så mycket wifi? Jag tror nog det. Jag är inte så här jätte... Jag tror det stod Duke of Calories där. Duke of Calories. Stor sitt här. Har din mamma träffat dina wifus? Nej, hon tror inte på 2D reality, så det har blivit svårt. Men accepterar hon att du är poly? Har det kommit ut för snitt om att du har flera... Plus one depressed, alltså. I feel you, man. Don't we all? Vi har alla med. Ja, men där kan vi ju dika med. Emily, jag vet att vi känner varandra, men har du någon klubb? Jag har faktiskt ingen kroppsskudde. Det är någon gräns jag inte skulle vilja gå över. Om inte annat för att ibland har jag människor hemma hos mig. Hade du kunnat gömma din kroppsskudde? Ja, då hade jag ju. Men jag läget är tyvärr så liten. Skulle Lotta kunna hitta den? Nej, jag låser inte den i förrådet. Det är jättehemskt. Det här är ytterligare en av dem man kan dejta. Han gav oss ett halsband tidigare. Vad man kan göra, det i stort sett är en... Det han skickade som en förlovningspresent, är det tänkt. Vi hade för lite i flattery för att veta det då, men däremot vet vi det nu. Och då kan vi bara politely decline honom. Det är alltså fler än en person som har sett väckarklockan. Alltså, jag uppskattar verkligen er dedikation, men vad är det för fel på er? Jag är en fråga. Även om du inte hade klickat, hade du haft en chans att fatta vad som hände ändå? Ja, alltså... Är det lätt att komma in i en... Det är ingen sån här jättedjup story. Det är i stort sett...
Ja, du ska bli drottning och sen är det jättemycket politiska intriger för alla vill du utnyttja dig för att få en egen makt. Då är det inte så mycket djupare så. Man kan utgå från att i princip alla man träffar vill ha någonting av dig. Det är så svenska kungahuset. Ja. Nej, vänta. Det här är bättre än... Jag skulle säga att det här är bättre än Game of Thrones. Ja. Skulle jag också. Vi har över 9000 guld. Skulle du säga att Game of Thrones var bättre om det var Moe? Det är Moe. Finns Moe. Sansa. Finns det Yandere? Vad är Yandere? Yandere är när man är väldigt kärleksfull, men så är man också crazy, kokobana crazy. Så man typ lätt stalkar den man är kär i och typ kanske ett annat. Hon som skjuter i knät. Det menar hon? Jag har inte sett Game of Thrones, men han... Nu har vi 69 som tittar just nu bara. Roliga siffror. Alla. Ja. Jiger hon heter. Vi är lite domare här i någon mordförsök. Vi vet ingenting om någonting så vi är bara döma på måfå här. In prison här. Vad sa du? Måfå? Måfå. Vi dömer någon måfå här. Vad man än väljer så blir alltid resultatet det här att hon attackerar oss. Var det jävla ostapa måfå? Vi failar på archery, men hon blir dödad ändå. And that's it. Nu skulle vi kunna byta till... med Willful. Nu kan vi byta till, jag kan visa vi ska inte använda just nu. Den här var en American Girl outfit. Mycket fint. Vi ska inte använda den. Att vi har mer användning av conversation boosten. Men det räknas inte. Vi boostar magi rätt mycket nu för att den är ganska bra att ha om ett tag. Ja, för den är ju. Det är också en av få skills man i stort sett vill maxa alla tre kategorier till 100 på. Något som bygger ett sjukhus. Vi har fortfarande ingenting i sak som behövs, så då är det bara nej, fattar ingenting om medicin, så ja, det blir inget. Det är också broderskapet. Det är ganska bra. Vilken är den deppigaste armen? Deppigaste armen? Jag kollar inte på deppiga armen. Jo, du kollade på... Vi kollade på Keo. Du kollade på våra kontor. Okej, slutet på Keo är väldigt deppigt. För det är mycket sorgligt. Welcome to the NHK är ju jättedeppig. Den har du ju förmodligen sett. Det är bara en dokumentär om mitt liv. Ja, jättedeppig. Har du sett Now and Then, Here and There? Den är Ja, just det. Ja. Nej, men den var jobbig. Naruto då? Ja, om jag har sett Naruto. Jag har inte sett. Naruto är jättedeppig. Den är ju... Det är så att jag hade kunnat springa så fort. Kommer aldrig vara lika cool som Sasuke. Det där var det bara obvious. Det är jättedeppigt man har ett till spelare. Inte till. Men var det 100? Någonting. Det är alltså träffs. Medan de har en kyrken i munnen. Vi ska... Hej! Jag vet inte om vi är tillräckligt med skill för att klara en speech, men vi försöker med den, får vi se. Vi har fått in 200 kronor. Vänta för att släppa fri gamers partners. Ja. Nu får du göra det för mycket, det kommer inte Samantha, min bisittare, har donerat 200 för att slippa fria mina waifus ur deras fångenskap i min källare. Det här är hemskt alltså. Ja, det är vad det är. Lovar du att spela Ocean Novels i 6 timmar på nästa spelskap? Ja. Du inser vad du liksom, du vill ju inte själv det här. Ja, det här är helt fantastiskt. Det här är enda gången, alltså nördhierarkin verkligen är till min fördel.
Det är aldrig till min fördel. Jag har aldrig varit med om det. Jag är alltid längst ner på nördstegen. Får du spela klannad tid? I konstant. Wow. Där alla tjejer kan dö. Vad får jag göra det då? Nej. Jag vill betala 500 kronor för att sätta henne i fångenskap. Jag vill donera till det här. Kan du spela till nästa gång? Kan du spela Adam Sandler Dating Sim? Eller den ja, du det låter inte som anime. Nej. Den är mår. Oj, nu ska vi på en boll här. Vad är Adam Sandler för... Han är eller bra, han är... Eller? Det är hon som alla förstår vad detta innebär. Vad säger du? Han kände det, så jätteglad och fin och kärleksfull. Han har ingen kärlek i kroppen. Han jag trodde den här festen var en vecka senare faktiskt. Jag kan ha fuckat upp lite nu med skillsen, vi får se. Det är ganska många skillchecks på det här stället. Nu får vi dansa med vem vi vill. Vi tar Someone About Your Age. Och då behöver det. Vilken typ skulle ni säga Rodney Dangerfield är? Jag säger ju vad! Det här är inte för mig. Det är en gammal komiker som har catchphrase. Nu är det här jävla asbjörn. Self-deprecating, like, get no respect. I get no respect. No respect at all. I'll tell you what. Visa mig en bild på. Vi kan dra några dejter. Nu försöker den här snubben insinuera att vi ska gifta oss. Det är sådär, liksom såhär, like, I'm so ugly. Like, on Halloween, the kids dress up as me. I get no respect. I'll tell you what. Men han känns ju bara som average protagonist. Mm. Alltså han är ju bara så här, that guy with dark hair. Jag har en fråga. Kan man säga att han var bara dissar honom helt här? Fuck you! Eller Eko. Emma. Ja. Eller KKO. Lägga det på. Det finns också kuddare. Vi fel en skillcheck där som vi hade behövt klara. Det kan bli problem, vi får se. Typ såhär elitsimpare. Eller typ såhär att man visar inga känslor utifrån. Och de oftast blåser på sig. Men egentligen så är de såhär liga. För mig är det... Ja men du rör upp till allt så att säga. Kul att höra. Jag tror inte resist magic. Jag borde nog ha haft 80 sense magic på den där balen. För att passa den skillcheck. Kommer nog ha fått en extra lönnmörd efter oss nu. Anime arc. Av de stora populära animerna. Ja. Vilken är din favorit? Ja, det är ju Keion. Keion är en av de populära. Så att... Förutom Keion. Förutom Keion. Ja, det är någon annan. Nej, det. Det är någon annan här. Säg det inte så. Det är här. Shamer with silent score. Efter det så är det Strike Witches. Nej, det är verkligen Strike Witches. Eller Strike Girls. Jag har sett faktiskt. Strike Witches har inte sett. Är det de häxor? De är så här... Strike Witches är som... Ett tåg och spel också. Nej, men de är vapen så att... Det låter som... Vanliga skolor. Och så finns det Sky Girls som bara är allmän... ...bans tjej. Nej, Strike Witches är de i flygplan typ. De har ju typ motorer istället för ben. Så ja, det är ja. Helt fucked up. Vad heter den där det är typ så här inga män får köra det är typ så här Andri av alla. Nej, alltså det är inte tjej, den är ju tjej. Men det finns alltså en inte en visual novel utan en anime. Men ja. Och det är bra. Det är väl förmodat författarlappen. Maxa magiskillen här. Kan vi just en lägesrapport? Hur går det för dig? Raise taxes. Keep it the same. Vi vill ha folk glada. Vi har folket på vår sida. Det är väldigt relevant. Vad menar du med det? Menar du att de skulle bli ledsna om skatten? Det är den jättehöga skatter, det är det. Om man har hög... Vem släppte in? De är redan overtaxed.
finns inget som tillgång så. Alltså du låter precis som Ayn Rand. Du vet eller? Jag vet inte, jag skulle tro att det går inte ens till allmän sjukvård. Vi nekar ut dem att bygga ett sjukhus, det är inte så att pengarna går till allmän sjukvård. Det är bara att jag tar ju bara pengarna och typ köper soldater för dem. Så. Det är det då. Det är nu Emil målar en Moe-Läfer-kurva. Du säger att Ayn Rand är sundare? Ja. Ja. Shit, hon är doktor. Jag vill bara säga att om man gillar Emil så borde man följa honom på Twitter där han heter Stonemaskin med ett O eller för ett Å. Jag vill bara säga att om man gillar mig borde man aldrig se över sitt liv. Det gör jag varje dag. Jag har gjort det och ännu inte hunnit. Lyssnar du på några podcasts? As we ever. Jag lyssnar på en podcast. Kan ni gissa vad ämnet på den är? Sport. Magic the Gathering. Oh my god. Lyssnar du inte på Minas podcast? Ja, varför lyssnar du inte på min podcast för? Vill du verkligen höra den? Ja, berätta. Jag vill att du bara säger namnet bara... in i kameran. Vad heter den? Jag vet inte vad den heter. Jag kan inte säga det. Eller jo, jag vet inte. Eller, ja, vi ska... Titta in i kameran. Aminas podcast heter Anime Pussy. Det vill jag ha en klipp samtidigt som I've played this game before. Varva då. Vi är nu en man som står i förrättare igen och har dödat sin fru. Han säger att det var demoner, så vi kan göra. Vi ska se om vi har failat den här checken också. Vänta. Döda alla män. Ja, vi måste döda honom. Om det står hem ska det också stå. Jag tror att han kommer slippa ändå. Han ljuger egentligen. Han har dödat henne med magi. Har man hög sense magic kan man märka det och ska man typ döda honom där on site. Nu kan man nog bryta sig ur fängelset och döda några vakter. Och än en gång... Fan! Boom! Herregud, den brännan! Wow, snyggt, snyggt. Fan, jag ska gå med solkräm för det här. Jag tror inte du behöver det. Jag laddar min mobil lite. Emil. Ja. Du brukar spela en vision namn som heter My Girlfriend. Dessvärre stämmer det inte. Jag har faktiskt inte provat den. Okej. Okay. Det är min andra vision av vän. Ja. Det är snällt att du kallar honom din vän. Det finns något fel i meningen, min andra vision av vän. Jag jämför honom med Emil. Det är charity work. Ah, nej, nu fuckade jag upp här. Ah, vad dumt du tog den. Slös bort. Ah, skitsamma. Nu har vi maxat magi, det kan vara bra. Kommer du klara det? Jag tror det. Det är en sak som jag oroar här och han sprängdes ut och dödade vakter. Det var det jag kunde förhindra. En sätt att inte det här händer är att man bara avslöjar honom där on spot och bara dödar honom. Jätte. Kan inte. Jag skulle tveklöst säga det. Chatten frågar, har du provat Naruto Girl? Naruto Girl? Nej, det har jag inte hört talas om. Är det riktigt? Finns det här? Driver ni med mig i chatten? Jag vet inte, det är kappa i smiley bredvid så det kan vara ett troll. Ja, alltså trollar vi inte om det här. Det är inte okej. Okay. Är det på liv och död? Jag kommer kolla upp det. Ja. Jag kommer inte att säga att jag kommer hem. Jag måste ta en paus i chatten nu bara för att kolla. Så jag seriösa frågor om spelet, men jag vet inte om du är inne i diskussionen. Jo, kör! Sätt dig närmare och ställ frågor nu, kom igen. Ja, bra. Enkel någon som vågar ta ställning. Jag ska bara säga att vi har fått in 100 kronor från John, eller Anders, eller Gustav. Något av de namnen är ett förnamn i alla fall. Ligger vi till med... Vi har den här timmen kvar. Nice, vad bra. Jag har ju faktiskt kört den här tidigare och det har alltid gått värdelöst. Ja. Och jag märker att det som är skillnaden på när du spelar och när jag spelar är att du satsar på när ett år skills. Ja. Det är det som är pro-strats, men inte ska spela ut sig. Det är dels det, dels att vissa skills är värdelösa. Väldigt få animal handling till exempel, det finns typ en dog check, en falcon check och typ två horses check. Inga av dem är relevanta för att klara spelet i något läge. Running
Och climbing är aldrig relevant. Swimming kan vara relevant. Det är så här, hälften av skillsen behöver man inte sätta. Liksom. Det finns väldigt få skillchecks i dem och man kan faila alla dem utan konsekvenser. Conversation, Royal Demeanor och Lumen är alltid. Lumen kan man strunta i, men då måste man satsa på någonting annat istället. Man kan strunta helt magi och då ska man köra economics och military istället typ. Ja. Så veterinär är ingenting som man... Inte som drottning kanske då främst. Till exempel medicin finns ju av medicin. Den här trädet kan man satsa på. Då kan man bygga det där sjukhuset. Och då får du ett sjukhus, men du har också slösat liksom jättemycket skill points på någonting. Och det är bara den skillchecken i hela spelet typ som är relevant för det. Poisonchecken är typ, man kan klara ett lönnmordsförsök, men det, man kan också bara sätta i andra skills och aldrig få det lönnmordet. Vad jag är funderad på. Men visst får man, såhär, flesta Steam-spel droppar ju kort. Man får typ alla... Ja, jag kommer inte ihåg vad kort... Jo, jag tror det är dödsscenen. Alltså det finns typ 10 olika sätt att dö och sånt. Jag tror det är de som är de olika korten. Vilken är mest moe? Att dö? Ja. Det är inte så moe att dö, Amina. Jo. Vad vet du vad moe är med? Ingenting. Har du inte sett Evangelion? Kom igen. Ja. Snälla. Berätta lite, vi skulle ju spela ett annat spel egentligen. Hate Plus va? Ja. Varför? Hate Plus är ett bättre spel än det här, by far. Det är faktiskt genialt. Jag tycker det här är okej, och det är ju bara jag kanske. Men Hate Plus är genuint väldigt bra. Gjort någon som heter Christine Love. Hon har även gjort föregången till den där analoga Hate Story. Och gjort några andra spel också. Jag kommer inte ihåg hit. Ja, det är typ vi känner oss också. De är lite mer speciella. De behandlar intressantare ämnen. Analoga Hate Story är typ man är, det är någon sån grymdkoloni där det är ett samhälle som har tagit kontakten med omvärlden jättelänge, och sen när man kommer dit då så har det varit någon slags, de har fallit tillbaka i någon slags feudalt koreansk samhällsstruktur med vridna könsroller, och det är typ det spelet handlar om och vad som händer där liksom. Hate Plus har inte jag spelat än. Vi valde bort det på grund av att det är jättelångt. Även om man typ speedrunner så tror jag det tar typ 6-7 timmar. Och ska man spela ordentligt så är det typ, enligt skaparen så ska man spela det typ varje det finns 7 speldagar i en game. Och man ska spela varje speldag på en dag och sen vänta till nästa dag med att spela nästa. Då får man en achievement för det. Måste man baka en tårta också? Nej, det finns också en achievement. Man bakar en tårta och tar en bild på den och skickar till skaparen. För att när en spelkaraktär fyller år. När dina waifus... Vad gör ni då? Jag... Ja, det finns det är det värsta. Jag... Det värsta är det, jag kommer faktiskt inte ihåg när Yui fyller år. Men jag köpte en tårta. På riktigt. Och tog kort på den till Twitter. Gör inte alla det? Ja, inte normala människor. Men vad är normalt? Vi dömer ingen. Vi kanske borde döma varandra mer. Jag tror jag skulle må bra av det på sikt. Jag gör ett jävla WhatsApp varje år på Alla Hjärtans dag. Jag trodde det var normalt. Alltså, på riktigt så var bästa. Tack. Ja. Det här är ett av dem. Ja, vackert. Ja, faktiskt. Det här är jättekul. Visual Novel Heart! Hej! Jag har aldrig haft så skillnad med mig. Vad gör du för fel? Jättekul. Jag har någonting medan jag väntar på... Det här känns ju... Jag är mycket orolig över det här. Det är... Vad ansvar. Vad har jag tagit för bild på mig själv? Vill jag veta vad det här är för bild? Som sagt, jag har tagit den själv, men det är fantastiskt. Det är alltså Emil äger från Hawaii-horta. För att sådana finns att införska. 1000 kronor. Varför har du inte på den idag?
Jag var på väg att ha den, men ja, jag vet faktiskt inte. Jag vågade inte, det är det enkla svaret. Den är seriöst skit. I och sett den så hade han börjat gråta. Ja! Oironiskt, jag älskar. Wow, jag tittar på den nu och den här är ju fan dope. Kan vi ha ett donationsmål till nästa gång? Att om... vi får in 1000 kronor så tar Emil på sig. Jag lägger ut en länk i chatten. Det är jätteviktigt. Den är kalasbra. Jag vill också uppmuntra alla tittare att faktiskt köpa en kropp. Ja, vi kommer ju kunna ha en separat insamling. Alla hans waifus. Ja, för det är ändå förmån för... Vi, för oss som inte kan så mycket vad ni menar, vad är skillnaden mellan haiku och waifu? Kan man ta kokar det inom bordet? För oss som inte kan så mycket om anime, ska det vara accenten åt, så den pekar åt höger eller så den pekar åt vänster? Ja, men när kommer du begå sudoku? Det är därför jag står ut med varenda dag. Trycket är alive and well. Det är liksom, för att få det till ett safe space var jag tvungen att ta bort alla skåpor där rummet. Alla har mycket bara knuffat in i dem nonstop hela kvällen. Ja, men har du tagit bort din bild till damer? För jag sa att du tycker fem med... Va? Eller Fate Stay Night? Nej, men det kanske var någon annan. Jag kommer inte ihåg. Jag har lagt upp någon. Det finns i alla fall fem med... Jag får leta upp den bilden åt er annars. Eller ta en ny. Vi ska träna upp lite militär här nu. Varför bestämde du dig inte för att köra Katawa Shoryu istället? Det är många skäl att ni inte vill Katawa Shoryu. Vad är ditt favorit animespel som inte är en visual novel? Det finns ju... Då får du mer med animespel. Ja, men typ Naruto. Men är det spel baserat på anime eller spel med anime-stil? Du får välja. Anime-stil så är det tåspelen som jag tycker är genuint roliga. De var jag faktiskt på väg. Anledningen till att jag inte spelat av tåspelen är att jag är så jävla dålig på dem. Och det är liksom, det är bara pinsamt att kolla på någon som är dålig på att spela ett shoot 'em up. För att jag kommer bara dö om och om igen på alla bossar och typ faila. Men tåspelen absolut, hela serien. Jag har ingen särskild favorit i serien. Vi kan säga Imperishable Knight, det var den första jag spelade. Det är det bästa. Vilket är det bästa RPG? Chrono Trigger, antar jag. Ett tråkigt svar, för det säger väl typ alla. Men ja, det är typ bäst. Ett bullshit svar. Ja, men vad fan, det är ju sant. Vad var strömmen? Vad fan är det? Eternal Sword. Vad finns det för JRPG som du gillar, som du tror att det finns? Det är en bra fråga faktiskt. Kommer Alo i... Styra upp nu. Tales of Phantasia tror jag det heter till SNES. Är nog inte jättekänt. Det är faktiskt jävligt bra. Även när det inte heter Terranigma till SNES också. Bra spel. De är väl lite mer obskyra i alla fall. De är inte okända på något sätt. Men det finns ju få okända JRPG:n som någon har spelat. Allt som är värt någonting har jag ändå släppt, så folk gillar dem. Men de två är riktigt bra, bara två. Vad är ditt bästa sportspel? Har du något annat än World Cup till NES? Så ser vi vänskapen. Nintendo World Cup. Det här tycker du inte. Ja, fan, behöver det. Det är en reflektcheck man behöver, typ. Nej, men det är väl Nintendo World Cup. Eller Ice Hockey kanske. Eller Blades of Steel. NHL 94 är också en motare. Jag spelade FIFA 98 jättemycket. Och NHL 98. Earthbound eller Mother 3? Jag har faktiskt inte spelat något av dem jättemycket, måste jag erkänna. Så att jag kan inte ge ett bra svar där. Kan du berätta om vad som händer? Nu är våran kusin har en födelsedagsfest. Det här är... Det finns en chans att man får ett lönnmordförsök på den här på vägen dit.
Det är en check i archery som vi inte har så mycket i. Ja, när man åker till den festen. Det kan... Jag vill först ge en form, man ska ta den där. Kanske här. Med den. Det här kan vara it, streamen. Ja. Aj, aj, aj. I fucked up bad. Det var den här Sense Magic-skillen jag failade. Jag är död. Nej! Nej! Vad i helvete? Det var väldigt smått död. Jaha. Archer. Det där är en... Jag tror det här är en av ställen man... Det där är våran faster som fick alla mördare på oss och får oss dödad. Man kan passa en Sense Magic-skill tidigare när man träffar henne. Då kan man anställa henne som våran magic minister och då är hon på vår sida. Då händer inte det. Jag tror att det är den som... Ja, det var den enda viktiga skillchecken jag missade. Ja, det här känns skitsurt alltså. Ja, ah, fan. Fantastiskt kalkylerat. Jag tror inte att chans. Det är viktigt att gå på den där festen för att det är andra saker som händer där som man bör vara med om. Den och den där och sen finns det en till. Ah. Ah. Vill du köra 20 minuter till? Peka lite. Vi kan köra. Jag kan se om jag kan hinna powergama lite. Vi kan köra lite här. Ja. Du får dig en annan outfit. Kan byta av. Where I belong. Nästa touch. Det är upp lite. Så det är för att för mycket. Kan vi faktiskt göra det? Måste kila härifrån. Tack så jättemycket för att du kom. Stort shoutout till Ale. Också. Emil kan spela. Oj, det är så här lite skeva pyr. Man inte vill ändra att man ändå byta om eller man måste vara fashionable. Men hade han inte teklar med om det var en fest? Ja. Är det någon annorlunda strategi nu, Emil?
Nu har jag försökt att göra rätt bara, vi får se. Kan du bli nu, jury? Speedrun, ja. Så det känns det ännu större risk att jag gör ett misstag nu. För nu. Bli jury? Nej. Det är det går inte. Det finns instrument, men det används bara när man ska anställa en bard, typ. Jag tänker på att Edvard är... ...vägnar... Shoutouts till Ed! Allvarligt talat, jag är inte droger barn. Det är inte okej. Jag kan bara vara en... Jag fuckar upp jättemycket nu, det som egentligen. Varför blev du glad? Att jag blev mager. Igen. Vi har inte haft någon som speedrunnat så här fort sen Mattias körde kontra. Nej, jag vet inte. Det är alltid någon som... Även om du råkar, nu råkar vara någon riktigt nördig. Bättre, värre... Det är faktiskt aldrig. Det är liksom något annat. Hur rolig är det typ sen? Ja, fast jag gjorde inte politely. Oj. Jävla syn. Det är ju dock inte bra på. Men då är det ingen dock. Alltså, men har du spelat Yu-Gi-Oh? Jag har inte spelat Yu-Gi-Oh. Varför inte? Jag har knappt ens spelat det Pokémon-kortspelet. Varför har du aldrig sagt Yu-Gi-Oh? Ett kort till... Wow. Damn. Holy shit, donationsmål till nästa spelskap. Att Samantha sitter med och bara drådissar alla. I will pay money to see that. Jag spelar mycket. Jag vill spela mycket grönt. Jag ska... Jag tror att tittarna kan se mig någon fantastisk hållning. Ja, ja faktiskt. Jag vill se bra ut för min wife, det är det jag handlar om. Det är lite längre ut för wifi. Jag sträcker på mig lite så här. Det är lite enklare om... Har du strömmat så att den här gången? Inte riktigt så. Det gick inte så bra senast så att vi ska försöka... Tanken är samma strategi fast det är rätt. För att jag gör fel på andra sätt, men det kan vi få se. Alla... Vissa skillchecks är viktigare än andra, man. Men hur är slump det här och hur... Det är ingen slump. Alltså, det är ingen slump, det är bara att komma ihåg det. Ja. Alla fasta events händer alltid på samma dagar. Sen är det liksom massa andra saker som händer. Liksom allting händer baserat på vad du har för skills och så. Det är ingenting en slump överhuvudtaget. Har du liksom över en skill så kommer du klara den. Kan du dra paralleller från här till? Nej. Vad är bättre? Eller vilket spel ställer den djupaste frågan? The Stanley Parable eller det här spelet? Stanley Parable. Det mesta ställer den djupaste frågan. Det här skulle jag säga. Det har inget djup medel att del i det här. Det är ju... Det har inte jättemycket att säga där överlag. Jag har inte spelat Stanley Parable så jag antar att det är det här. Du
kostar mig Parable? Hur hade ditt spara lidit? Ärlig Parable. Jag vet inte om det skulle påverka mitt liv så mycket heller. Kan inte utgå där inte påverkar mig alls. Chatten undrar varför Amina som alltså sitter och tittar ner i sina mobiler när Emil spelar Game of the Year varje år. Varför gör ni det egentligen? Det är för att jag bara tittar på bilder på Emil eftersom jag inte kan se honom här. Skal, ett skal. Nu klarar vi den här. Att Emil bara inte. Min mobil då. Jag är väl tvungen att kolla på det. På tal om födelsedagar och tårtor och sådär. Mina är... Med tårta till Emma Watson. Och hennes födelsedag. Tack god för det. Det är ju 3 år i rad nu. Fast hon finns ju i alla fall på det. Hon finns ju inte i Aminas liv. Hon är lika närvarande som Emils wife. Det är sant. Alltså Emma Watson ut. Jag gjorde till och med en Facebook-skrivare. Vi gjorde till och med ett Facebook-konto. Snälla, upprepa det här. Vad gjorde du för någonting? Jag skapade ett fake-konto till Emma Watson. Så att jag kunde vara ihop med henne på Facebook. Oh my god! Det var på skämt. Vad tycker Emma om att du är poly? Jag tror hon respekterar det. Tror? Har du inte frågat din partner? Nej. Jag behöver inte fråga. Kärleken är stark nog mellan oss. Hur många mejl? Absolut inga. Man alltså så här, när man har ett förhållande, man behöver inte ens prata med varandra. Man bara vet vad den andra tänker. Har du funderat på att skaffa typ en katt istället? Detta. Jag har en katt, men den är jätteelak. Och fler katter. Det är personer som stackar det på. Jandre. Emil, skulle du hålla med om att Amina är en jandre? Vilken anime archetype? Är du Yamato Nadashiko? Ja, det skulle jag säga. Ja. Yamato Nadashiko är den perfekta frun. Ja, det är Wallflowern som bara är, ja. Är underbar. Laga mat till en när man kommer hem. Tar upp ett bad när man behöver det. Skedaren, är den stora skedaren till, till och med. Men man kan vara den lilla skedaren om det behövs. Kan man mellan skedaren också. Mördaren snubbe. What? Kyler öl och att det. Jag har. Till och med matar den med lite. Jag berättar om froth. Är det extreme froth? Det är frisbee golf, Jerry. Golf with a frisbee. Summer of Gorge. Giddy up. Ja, på riktigt, spelar du Froth? Ja, jag spelar Froth. Wow. Lär du så mycket om dig då? Hur har du missat det? Emil spelar Froth. Det är svårt att hålla koll på alla memes vi har. Han säger ju typ varannan rad. Nej hörni, nu ska jag ut och spela Froth. Jag trodde det var ett skämt. Du kan ju utgå att allt jag säger är på allvar. Liksom. Allting jag säger är alltid precis så illa som det låter. I'm learning that now. Vi har fått 50 spänn från Das aka Viljeshag. Shoutout till alla som streamar. Shoutout! Viljesvåg! Viljesvåg! Om man är viljesvåg, donera mer. Emil börjar bli lite viktig. Ja, du är inte så jävlig. Armar du dig? Ja. Vi kan dra över tiden, vi har buffer nämligen. Om du känner att du... Han är helt av det här till klockan. Ska vi kolla chatten? Jag kommer ju komma till det där stället ganska snart så att vi märker om jag ser inte. Chatten är förresten väldigt uppskattad.
Det är 83 som... Växt fram, det var 100 nyss, så att det var för... Stackarna dog, wow. De var shit, nu dog en, vilken sopa. Fälles. Är det vit jävla dream team speciellt? Va? Du är dig själv, mitt dream. Nej, jag startade en poll i chatten där alternativen var Emil får spela klart, eller Emil kan ta sin anime och sticka, men jag borde också skrivit ett tredje alternativ. Mickel och Serena Emil i ett skål. Det kommer ju hända oavsett. Mer vanlig Ikea-kudde och spritpenna. Alltså, Samantha får spelskapets MVP, tack. Det blir inget. Not that kind of game. Direkt efter det här så har vi 24 timmar. Vad är med? Ensam hemma. Ensam. Utan det känns på det. I skåpet. Från garderoben eller skåpet. Jag kallar det för söndag. Det kommer vara night vision have. Alltså, vi behöver ju inte sitta här. Vad taskiga jag vill. Jag har så jävla bra skämt. Åh, gud. Resultatet, och det verkar som att du har fått 6 röster som vill att du ska spela klart och inga röster för att du ska ta din anime skit och sticka. Tack chatten, tack för ert stöd. Anime hör! Jag ska kolla mest av det. Jag vill bara påpeka att det sitter liksom 80 plus personer och tittar på när du spelar visual novel 9 på morgonen liksom. Så. Dagen efter en bronsmatch i fotbolls-VM. Vem vann ens? Vem bryr sig? Alla vann. En person bryr sig på Mario. Jag har lyssnat plötsligt. Du kunde inte utifrån det liksom tolka resultatet. Det hade varit bättre än att spela, va? Ren Martin. Okej, nu är det så här. Inte att det inte är någon antarkist. Får ett problem. Man ganska roligt var den gången. Man behöver inte bli till Jean d'Arc. Ja, jag har lite förlåt. Jag lyssnade just detta konceptet, men jag lyssnade på det med en annan mening. Alltså, det skulle kunna vara att göra en Mulan med. Vi dog inte på samma ställe i alla fall, vi är klara framsteg. Hej! Emil tog sig vidare i det här fucked up-spelet. Är det final ikväll i fotbolls-VM? Imorgon, ja, ikväll. Åh, herre. Är det för slags nörda som kollar på den här? Säger du alltså, under det här really? Evenemanget? Really? Hur säger stor? Säger tjejen i en propellning? Ironikat. Snälla promenera runt i rummet så ska du se hur kaktig det är. Ja, på tal om Axolotl, vill jag bara påpeka att Axolotl Farmer nu följer oss på Twitch. Shoutout till Axolotl Farmer. Shoutout till insektsfarfar. Insektsfarfar, hej! Identifiera vad det är för insekt som sitter framför min dator nu. Ja, oh, är det Emil? När Emil Pettersson vaknade en månad. Kafka. Det finns en anime med Kafka. Det är manga, är det? Kafka.
Vill du ge oss en lägesrapport? Hur ser det ut nu? Vad är strategin? Det ser väldigt bra ut nu som nu. Det är en sak jag är... Jag ligger rätt bra till på det. Ja, vi kommer. I know, right? Vad är skillnaden på anime och manga, undrar Falberg. Wow. Anime är så här kallad manga-film. Och manga är serieteckningar. Anime-bok. Vi kallar Anka. Jag ska mörda dig. Åh, oh, problematiskt. Vad är kopplingen mellan manga och... Finns det manga för vuxna människor också? Nej. Manga för barn? Nej. Alltså jag kan, på den fronten har jag verkligen ingenting att säga, för min bokhylla är fylld av serietidningar. Så kan jag ja, det finns hela genre. That was kind of the joke. Finns. Get it. Ja, fast jag tror inte folk... Det är inte en genre, det är en film. Om ni går på en subscribe till Kavis. Det är samma som säger cowboy. Nej, det är långt för cowboy. Jaha, ja, men den är jättebra. Ja. Eller den är skittråkig, men den är snyggt ritad. Ja, men den har skönt tempo. Men det är bara så här, en stum man, eller han är inte stum, men han snackar aldrig. Och sen ett dumt barn som aldrig snackar. Och så går han runt och slåss. Saker. Eller mannen slåss och barnet stirrar bara. Barnet slåss senare. 50% av Rune Kenji. Ja, typ. Jag hatar den där serien. Det är roligt kanske. Plus, Long Wolf Cup är ju Shogun Assassin på plats i alla. Shogun's Decapitator. The more you know. Jag har lite hype. Hype! Jag vill se Beatrice Ask dansa live igen. Eller igen, jag har aldrig sett den. Kan vi inte bara lägga till Wotang? Nu jävlar, shit, jag ska inte. Det här är serious time. Här kan vi också, men jag tror vi kommer klara det här. Den här killen ska utmana oss på en duell nu. Han från... Men jag tror att... Life for life. Det kanske han är. Precis, ja, vi har... Ja, vi är magic, så liksom, fuck this guy. Kill him with magic. I decline. Vad nej då ser det ut. Och nu är hon en cold-blooded murderer. Kaxig. Hon är genuint jätteglad att hon inte mördat någon. Jag gillar den här. Willfully. Hur gifter jag mig med den här tjejen? Vill du verkligen göra så har han... I can work something else. Du kan låna. Nej, man ska respektera andra med kvinnor och riktiga kvinnor. Har du på riktigt just mördat någon och sen kört tennis? För nu är jag argare. Jag ser det här som en dålig strategi. Är det här inte förlorande? Och då vill du att hon ska vara snäll och le lite så. Hon kan väl typ klappa en hund. Jag vet inte vad prins gör här. Nu har vi blivit invaderad då. Det här är den stora eventen typ. Jag tror att generellt, om man inte dör på den här, när man åker till festen, så är det här folk brukar dö på. Här krävs det ganska stora... Jag tror att vi gör så här. Jag uppskattar att hennes farsa är helt okej med att hon bara, nej, jag ska vara med i... Och jag är 15 år gammal. Okej, vi kan göra en snabb vote till chatten. Det finns två sätt vi kan försöka ta koll på flottan. Antingen använder vi våran flotta, eller så försöker vi använda oss av magi. Okej. Okay. Det kommer ta 30 sekunder delay på att få svar på det här, så att jag bestämmer nu. Ja. Att du ska bränna skiten i magi. Yes. Om jag får fel nu så kommer jag... Use magic against fleet. Ja, kom igen. Det... Fighten är inte nu exakt, men då är det bestämt. Nu kommer vi att göra det. Chatten är helt hype nu, bara så du vet. Jag skulle ändå inte lita på.
Men nu kan säga, då måste vi vara helt redo. Då ska vi ta på oss våran nya outfit. Åh, jävlar! Kan inte du visa alla andra outfits innan du dör? Jag har inte så många andra. Den enda jag inte visat är den här uniformen. Den har fått military skill. Den ger bonus i... Ja, precis. Boost military. Men vänta, är du naval och har ett svärd? Kommer du på din ubåt? Katana som är för dålig och bara... Jag tror bara nu jävlar, game on the high seas. Serious time, kom igen. Yes. Kan ni hålla hand för att vinna kriget? Yes. Okej, vi bara öppnar upp havet och sväljer hela flotta. Vi förintade hela flottan. Oh, hej! Alla! Shoutout till massmord. Nej, allvarligt talat. Inte okej. Jag vill bara ta tillfället i akt och berätta att mord. Gör inte detta hemma. Det kan göra. Du kan prova alla outfits hemma. De är asfina. Ja. Jag blir lite depressed då i alla fall. Jag höll på med cosplay. Ja, farsan kan jag säga. Jag har bara... Nej. Sorgliga ögon. Lite kattljus. Konsekvensen av ditt val, Kava. Ja, vad händer? Jag vill säga... Oh shit! Du kan ha vett någon. Messi, jag bara spelar. Oh shit! Oh shit! Är det kraken? Det kan vara en kraken, det är en kraken. We got this. Wake up, mate! It's the Kraken! The Kraken, Captain! What's a Kraken? Nothing much! What's a Kraken with you? Kanske den bästa tweeten någonsin. Länka den tweeten i chatten. Shoutout till Ingmar Bergman. Ingmar Bergman, hi! Jag har alltid. A Kraken is rising. Aww. What's a Kraken? Jag vill modda spelet för att dra det skämt istället. What's a Kraken? Med lite Twitter-handlarna nere. Ja. Nu kommer ett tentakelmonstret alla. Det finns på riktigt en sån death scene, ja. Är den grafisk? Nej. Men det är en sån death badge där man blir dödad av en Kraken. Och det är tentakler liksom. Åh, jävlar. Det var en priestess. Det finns outvägarna här. Varför kan man inte dejta henne? Hon dejtar faktiskt hon som tränar oss som magi. Ja, ah, shit. Varför kan man inte dejta pappan? Ja, du. Varför kan man inte dejta Emil? Det kan man. Det är bara inte värt det. He's in a committed relationship. Vad fan? Har du klickat slå fram på Juvis? Emil, har du någonsin moddat en visual novel? Nej, det har jag inte gjort. Här har vi alltså två val, eller det är inget val egentligen. Sacrifice yourself, då offrar vi oss själva för att toppa Kraken. Annars kan man sila den också. Det finns ett tredje del om man har blivit ovän med sin kusin så kan man offra henne också. För man vet att hon kan magi också. Men nu är vi vän med henne så då kan vi inte göra det. Vi tar oss hard seal it. För de som inte är inmärkade med att vi kommer behöva åka ut typ en gång varje att man inte det. Gå tillbaka vad man säger. Skit. Vi måste de kommande 7 åren måste vi åka ut typ, i havet varje dag och typ sila det där. Det är lite typ betala. Ja, vanlig film. Gräva ner en Kraken. Jag kommer inte ens ihåg att äta varje dag så det är ganska imponerande. Men från nyss sidan så har vi basically klarat spelet där. Det är smooth sailing nu typ. Är det sant? Vi kan komma till slutet först, men jag är pretty sure att det inte finns något mer sätt att dö längre. Du får vänta hej nu, Emil. Kan du inte göra någonting biffin? Du får vänta hej nu. Ja, det var. Henne kan vi offra typ om man är i grömmarna. Det är
100 plus tittare nu som ser dig klara av Long Live the Queen. Jag vill tacka alla för ert stora stöd, för att ni trodde på mig att jag skulle klara det på min extra tid. Det var en extravagant feast för alla här. Så generöst. Jag blir lite arg när hon ser så glad. Missunnsam du är. Ja. Ja. Jävligt. Ni är cheerful. Han är inte gjort. Eventuellt, men... Det har hon inte gjort än. Nu får vi välja vem vi ska gifta oss med, Amina. Det kan vara intressant för dig. Jag älskar ju monogami. Det är två parar. Vi färger sig det bara av typ, och det är... De valen vi gjort så är ingen av de här masken. Man kan bara välja no one. De här tror jag inte. De här två är de som är typ pretty much assholes jag med tidigare. Så att vi bara, vi kör så här. Det är viktigare saker för oss. Nice. Jag är bättre för dig. För en gång skulle det inte. Jag hinner lite. Byter outfit igen. Alltså mina bisittare sitter och hånar mig. Ingen annan behöver utsättas för det, det är bara jag. Åh gud. Nu vet du hur mycket kände sig igår. Ja, snälla. Kan vi få en lägesrapport på hur mycket totalen ligger på nu? Yes. Filologen. Nej. Vad är totalen? 19 000. 19 300 plus kronor är helt galet. Det är galet. Det är sjukt. Aj! Yes. Vi har alltså knappa 2,5 timmar kvar. Och vi vill lätt klå 20 000. Annars så... raderar jag allt. Ja, det här helt i onödan. Då måste vi göra om allting imorgon igen. Ja, exakt. Jag börjar igen. Nu måste Emil köra hejplats. Tack så jättemycket Emil, det var skönt faktiskt. Tack. Ja, det var tack. Anime man. Anime man. Chatten älskar anime, vill jag bara klargöra. Chatten är fucked up ställe att vara på. Anime äger. Oh, word. Det är det värsta uttalet. Gillar också. Anime. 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 Anime.